Och skriver man klassisk musik så tror folk att man är en stor kompositör. Jag brukar ibland skoja och säga till många vänner, åk ut till en hörna och ut till Sverige. Okay. För här ser du inte Sverige liksom, på riktigt. Hej hej och välkomna till Telepoddens tredje avsnitt. Den här veckan har jag snackat med Elias Sassi, en Södertäljebo, kompositör och journalist. Och tydligen har vi jobbat ihop. Det här är Södertäljebornas berättelser. Jag heter Tröst Evans. Elias Sassi, är det rätt uttalat? Ja. Ja. Välkommen till Telepodden. Tack, tack. Kul att du är här. Det är kul för mig att vara här. Mm. Du verkar glad, är du alltid glad? Eller nej. För att du är här kanske? Nej, jag är nog... det är lite från och till. Men det är roligt att vara här. Mm. Så jag är väl lite glad för det. Men annars har man sin vardagliga... sina vardagliga problem, du vet. Det är från och till. Mm. Ja, det låter bra, tycker jag. Idag är det ju tisdag den 5 april. Men i söndags var det ju, firades det assyriska nyåret. Och du var ju där och som körledare. Nej, nej? Vi var inte med. Ni var inte med? Nej. Okej, är jag felinformerad alltså? Ja, för vi har en kör. Ja. Vi hade en kör inom assyriska föreningen i Södertälje. Vi var upp till 50 medlemmar. Det blev lite, vad ska jag säga... Vi hade olika åsikter om vissa saker, så vi tre ledare, vi hoppade av och lämnade kören till föreningen. Och förhoppningsvis så kommer vi starta en ny kör, men vi har startat en förening så länge. Okej. Var du med, vem firade du assyriska nyåret? Jag firar assyriska nyåret, det är mer en symbolisk grej vi gör, vi som kallar oss assyrier. Men nu var jag inte, i söndags var jag inte på föreningen och firade, men vi firar, vi säger gott nytt år till varandra och det är trevligt, det är en fin symbolik, våren kommer och det är ett bra minne. Nu är det år 6766. Oj. Ja, det är en lång tradition. Det är en lång tradition, precis. Mm. Men det handlar ju om våren. För de som inte vet, kan du berätta lite? Ja, det är en lång historia. De flesta, jag har läst att januari, februari fanns förr i tiden inte i almanackan. Utan man räknade mars som första månaden. Och det är därför du har december som månad nummer 10, november 9 och så vidare. September är nummer 7, okay. Oktober nummer 8. Januari, februari var liksom mörka månader. Folk jobbade inte, man gjorde ingenting. Och mest var det så här i romarriket. Från och med senare så började man räkna alla månader. Men man märkte också att alla kulturer, eller de flesta kulturer, firade nyår just under mars och april när våren kom tillbaks. Och det är ju mer naturligt att man firar ett nytt år när våren, när livet börjar igen. Mm. Än att göra det i mitt i vintern som vi gör nu. Så nu är det väl mer en teknisk sak att man firar när året börjar. För att man har sagt bestämt att året är 1 januari. Men tänker man efter så mitt i ingenting. Mm. Det är kallt och mörkt. Ja, precis. Ja, det är en väldigt trevlig idé. Alltså, jag gillar den tanken. Det är väldigt fint. Liksom. Och, alltså, tittar man på kulturerna i till exempel Mellanöstern och ända bort till Kina så firar de typ en vecka efter varandra. Och det är ju högre upp, så desto senare kommer våren. Ju högre upp från ekvatorn, om man räknar så där. Så liksom, ju högre upp så kommer våren senare och då firar man senare. Just det. Så för assyrierna är det 1 april. Andra kulturer kan vara mitt i mars och eller senare än 1 april. 8 april vad det nu blir. Mm, just det. Okej, får lära oss mycket här alltså.
Jo, men på tal om våren då. Jag läste, du höll ju ett vårtal på Vasamässoafton för 2 år sedan. Precis. Ett väldigt bra tal tycker jag faktiskt. Tack, tack. Men jag tänkte, du började ju tala eller prata om fördomar först. Ja. Ja. Och sen så om jag bara får läsa nu, ja, inte absolut. Meningen att analysera det bra, sönder det bra, ditt tal. Nej, men det var bra för det var länge sedan jag... Det är så här, hur som helst, i slutet på fördomsstycket kan man säga, skriver, eller säger du så här, hur som helst så är våren en bra tid att börja på en ny bana. Dra ett streck över det som har varit och börja om på nytt. Det behöver vi, det behöver Södertälje. Var det någonting i Södertälje som du tänkte på just när du pratade om fördomarna? Ja, det är också en lång historia. Jag minns inte talet alltså detaljerat, men vi har mycket, vi har problem i Södertälje, det får man inte liksom glömma. Och jag minns att jag pratade om det här med att när man kör bil i Södertälje så blir man bara förbannad och jag blir själv ursinnig. Alltså man ser alla de här ofta fina bilarna som liksom bara flyger förbi. Väldigt irriterande och man vet att det är livsfarligt och det ser man fortfarande, alltså det är inget som har försvunnit tyvärr och man kanske ser det ännu mer nu. Det är irriterande. Jag förstår hur jag som svensk tänker, det är jättejobbigt, alltså väldigt irriterande och samtidigt så händer det saker från den svenska sidan, ibland förståeligt, ibland oförståeligt liksom. Och då blir jag som assyri förbannad när jag ser dem. Nu kan jag inte dra något exempel direkt. Men så jag minns när vi kom till Södertälje 76. Man umgicks på ett annat sätt. Man umgicks med infödda svenskar. Man lärde sig traditionerna. Jag är en som alltid tycker att man måste ta seden dit man kommer. Okay. Jag brukar ibland skoja och säga till många vänner, åk ut till en hörna och ut till Sverige. Okay. För här ser du inte Sverige liksom, på riktigt. Så man måste lära känna traditionerna här och följa dem. För det är viktigt. Det här är ett fint, bra land. Fantastiskt land. Man måste alltså ta hand om det. Det är inte fantastiskt gratis utan man måste fortsätta ta hand om det helt enkelt så att det förblir bra. Man ska inte ta det för givet, det här goda. Nej. Men fördomarna i Södertälje då? Är det någonting som du har märkt har förändrats? Du har ändå varit här rätt länge. Ja, alltså jämfört med för 30-40 år sedan, ja, det har förändrats. Alltså det är värre. Okay. Det är värre. Ja, sen är det från och till. Ibland händer det saker som är jättepositiva och man blir glad. Men många gånger är det inte så bra. Nej. Mm. Hur märker du av det? Har du något någonting du har tänkt på? Liksom? Inget jag kommer på. Nej, faktiskt, sådär. Svår fråga kanske. Ja, kanske en känsla. Det kanske är en känsla också. Alltså de här små grejerna, att man går på gatan, man känner sig, jag vill inte säga ovälkommen, men inte omtyckt. Bara sådana små grejer ökar ju liksom den känslan. Mm. Och för mig blir det jobbigt, jag som finns mellan just de två kulturerna. För jag är verkligen i mitten. Jag är inte omtyckt från en sida, jag är omtyckt från båda. Men jag är inte oomtyckt från en sida. Jag är oomtyckt från två sidor. Okay. Så på så sätt blir det blir jobbigt liksom. Mm. Så det var därför du kanske ville lyfta det i ditt tal då? Att, ja, jag vill att, alltså jag önskar, jag vet att det är mycket svårt, men jag önskar att vi här i Södertälje kan börja på en ny kula, en ny bana. Att vi börjar umgås. Vad ska jag säga, helt fritt så som vi gjorde på 70-talet. Okej. Okay. För du är inte bara negativ eller man ska säga i talet utan du sen deklarerar du din kärlek till stan.
Jag älskar Södertälje. Ja. Ja. För du berättade om att du och din fru hade ju rest runt i Sverige. Precis. Och det hade gett ett nytt perspektiv om stan. Kan du berätta? Ja, du vet, man läser alltid i tidningar, i media om ens om det ställe man bor i, liksom, att det är jobbigt. Det är, du vet, jag tänker på det här med till exempel mopeder. Snart är det dags. Fyrverkerier, det har varit. Alla de här grejerna som man lever med. Så åker man till andra städer och så upptäcker man att det är precis samma. Det är precis samma. Bilbränder, mopeder, fyrverkerier, trafik. Alla de här grejerna som finns i Södertälje som vi hatar finns i andra städer. Nu bara för en vecka sedan var jag i Växjö. Och så plötsligt hörde vi några mopedister som åkte förbi. Och folk började klaga. De bara, åh nej, nu är de här igen. Mm. Jag bara, ha, är det invandrare? De bara, nej, det är vanliga infödda svenskar som håller på. Jag bara, men vi har ju samma problem i Södertälje. De bara, nej, ni har ingenting. Problemen är här. Okay. Jag bara, ha, okej. Okay. Så jag tänkte bara, okej, okay, det är ju en annan bild. Så när vi åkte runt till alla, till många städer i Sverige så, och kom hem sen, så såg vi att oj, vi lever verkligen i en mycket, mycket fin stad. Och sen har vi det här vattnet och det, när man kommer till en annan stad och ser hur vacker det är. Ja, men vi har ju det här vackra här, vi också. Mm. Men man blir ju hemmablind. Ja. Men vad är det mer som du tänker på om Södertälje som vackert? Jag tänker på den här blandningen människor vi har här. Du vet, kan man ta vara på den så är det alltså guld värt. Alltså då är vi tillbaka på fördomar. Om vi kan gå i centrum och prata med varandra istället för att undvika varandra, så skulle vi få en... Alltså alla skulle tjäna på det. Om inte arbetsmässigt så skulle man tjäna på det liksom rent socialt. Alltså det är trevligt helt enkelt. Bara trevligt. Mm. Bara sådär. Men det gör man inte. Vi har kommit in i en inhägnad. Det här är dem och det här är vi. Och det här är vi och det här är dem. Och så pratar man liksom, var och en sitter på sin sida. Och tyvärr är det så. Om någon tjänar på det här onda, men om någon kan komma ut som en vinnare, så är det typ jag. För jag umgås med alla sidor. Så för mig, jag är berikad av det här. Men många som inte ser den här fördelen, de har bara en sida att gå till. Okej. Okay. Så vi har lite att jobba på där. Det tycker jag. Du är ju född i Beirut va? Ja. Ja. Men du lämnade den som rätt ung, eller? Ja, jag var 11 år. Mm. Jag har varit i Sverige i... Du sa att det är 50 dag, va? Mm, 50 april. Jag har varit här i 40 år och 3 veckor. Okej. Okay. Det är ett tag. Det är ett tag sedan, ja. Så du, vad kommer du ihåg från Beirut när du var liten? Mycket. Som 11-åring, kriget hade börjat... Men jag har många minnen. Jag älskade Beirut. Jag har inte varit där sedan dess. Men jag älskar staden. Liksom. Alltså mina minnen. Och nu säger många att åk inte Elias. För att inte förstöra de minnen. Utan ja, så att du har dem. Mm, just det. Ja, så som de är i tankarna. Precis. Ja, så nej, men jag trivs. Det här är min nya stad. Nya och nya. Nu har jag bott här i 40 år. Men jag älskar Södertälje som sagt. Så jag har det bra. Ja, du är tillfreds med det. Ja. Och när du kom hit som 11-åring, vart kom du då i Södertälje? Vi kom till Ronna. Mm. Rätt ungt Ronna då, eller? Ja, man, det visste vi inte då. Nej, det är klart. Men det är väl från 60-talet. Så vi bodde hos farfar några veckor. Sen flyttade vi till Geneta och bodde i egen lägenhet med mina föräldrar. Sen flyttade vi faktiskt runt i Sverige till olika städer. Vi bodde i
Vi flyttade till Laxön i Älvkarleby utanför Gävle. Okay. Och sen till Uppsala och bodde där i 4 månader. Sen till Sala, till Sätrabrunn. Det är nu något videohem eller någonting. Och sen efter det till Hallstahammar, mm-hmm. där vi bodde i 2 år. I Norrtälje någonstans va? Det är mera mot Västerås. Just det. Ja. Och sen kom vi tillbaka till Södertälje 79. Så vi gjorde en liten tripp. Mm. Så jag har bott här sedan 79. Okay. Oavbrutet. Men varför flyttade ni runt? Ja, vi bodde i såna här AMS, Arbetsmarknadsstyrelsens förläggningar. Så man flyttade runt familjen där det fanns jobb eller där det fanns boende. Och du kom hit med din familj då? Precis, med mina syskon och mamma och pappa. Okej, okay. Hur många var ni? En bror hade kommit tidigare, så vi är sammanlagt 7 syskon. Så vi kom hit 6, ja, med mig 6. Just det. Ja. Just det. All right. Sen kom det hit 79, sa du. Vad gjorde man som ung här i Södertälje då? Vad gjorde ni för bussträck? Det var ju... Du vet, åka pulka på den här berömda Ronna backen, ja. Klövjevägen. Tittade på video hemma hos kompisar. Jag var inte så busig. Men vi spelade lite fotboll här och där. Gamla kompisar. Ulf Pettersson och... Jag gick på Vasaskolan. Okay. Så vi gick och köpte solrosfrön ibland och gick, åkte hem till någon av dem och rostade dem med salt. Jag höll på med bara såna grejer. Mm. Spelade bandy, landhockey ute, du vet, Genetafälten där, planerna. Just det. Ja. Och musiken då? När kom den in i ditt liv? Ja, musiken... Det var typ 79, 80, 81. Jag gick ner till Ronna gården, fritidsgården i Ronna. Så började jag leka diskjockey. Och jag gillade det, det gick bra. Sen jobbade jag i Stockholm i en kiosk. Och innestället i Stockholm då, det hette Studion. Det fanns två ställen, Alexandra och Studion. Okay. Jag var med i en sån här diskjockey-tävling. Och jag vann den. Mm. 82, 83. Så det var en kul grej liksom. Vad spelade du för typ av musik då? Det är mera disco, funk och lite rock. Jag var tvungen att ha med ett par rocklåtar för att visa att jag varierar musiken. Men rock är inte min direkta grej. Liksom. Jag vet att du gillar rock, men det... Men det ska bra också faktiskt. Ja. Så. Men efter diskotiden så fortsatte jag och jobba som diskjockey på assyriska fester. Och då blir det typ en kväll var tredje, var fjärde vecka eller ibland varannan vecka. Mm. Och då spelar man, du vet, 40-50 minuter under ett bröllop. Så det var bekvämt. Men efteråt började jag med att lära mig de orientaliska skalorna. Och det är mycket. Liksom. Det är, men hur gjorde du det? Jag läste faktiskt själv böcker och frågade andra musiker. Vad är det här? Vad är det här? Det finns hundratals skalor. Men 7, 8, 9 som är använda. Liksom. Okej. Okay. Så ja, jag gick in liksom väldigt mycket och försökte lära mig. Jag kan inte spela något musikinstrument. Okay. Men jag spelar lite luta och lite keyboard bara för att ta ut melodier och toner och så. Men jag försökte lära mig skalorna. Det gick bra. Sen skrev jag lite musik. Jag gjorde en assyrisk musikal. Mm. 80, då blir det 95. Just det. Det var en ny erfarenhet. Det var en riktigt kul grej. Liksom. Är det Drömmarsonaten? Precis, okay. Precis. Drömmarsonaten, ja.
Hur kom den till? Alltså, det är väl första assyriska musikalen? Ja, det kan man säga. Det fanns en kulturförening som heter Ha-Nison som betyder 1 april. Vi pratade liksom tillsammans och jag hade idén att göra en teaterpjäs med musik, med mycket musik, så att det blir som en musikal. Och de gillade idén. Så vi pratade med en manusförfattare, hämtade ett manus och skrev den. Okay. Och jag gjorde musiken. Den visades 2 gånger på estrad. Men alltså det är en erfarenhet. Du vet, vi hade inga många etablerade sångare och musiker. Och jag hade ju inte så mycket erfarenhet själv. Så jag kanske hade behövt flera sångare. Eller så borde jag ha gjort den. Anpassat den efter de resurser vi har. Okay. Så jag gjorde den kanske lite för, inte för bra, men för stor helt enkelt. Men man lär sig mycket. Och efter den så lämnade jag faktiskt den orientaliska musiken för ett tag. Mm. Vart gick du då? Jag började intressera mig för klassisk musik. Okay. Och jag hade tidigare alltid tänkt att klassisk musik, det är sånt man kommer till förr eller senare. Du också, Trösti. Ja, det är så. Du kommer till, du också. Ja, men det ska bli kul. Nej, men det är en spännande grej. Liksom, flerstämmigheten och tankesättet på hur man tänker ackordmässigt och harmoni och hela det där. Mm. Så det var intressant. Jag började lyssna mer och mer. Jag körde bröd på den tiden i Stockholm. Okay. Så jag hade radion på alltid. Och jag gillar den här grejen att det var någon klassisk musikkanal och P2. Och ofta så körde de en låt, en sång eller vad det är, ett musikstycke. Och berättade vem det var efteråt. Okay. Så då kunde jag känna att ja, den här gillar jag. Den här gillar jag mindre. Den här gillar jag inte. Och efteråt såg de vad det är. Så jag kunde lyssna förutsättningslöst. Och på så sätt upptäckte jag vad jag gillar för klassisk musik och inte. Okay. Så det var skönt att få det sådär. Utan att ha... Ja, förutsättningslöst helt enkelt. Inte att ja, det här är Mozart, då måste jag lyssna noga och gilla den. Utan nej. Och det visade sig att jag inte är så förtjust i Mozart. Men du har inte studerat musik liksom? Är det allt självlärt? Det är självlärt, den klassiska musiken. Men jag gick sen till... jag träffade Lars-Erik Rosell som är professor i komposition Musikhögskolan i Stockholm. Jag träffade honom ett par timmar varje år. Okay. För att han var intresserad och ville se hur det gick. Men när jag träffade honom första gången, då hänvisade han mig till John Lidström, tonsättare här i Södertälje. Mm. Och jag gick ungefär 40-50 lektioner för John Lidström. Så jag har en mycket bra utbildning. Kanske väldigt kort, men en stabil. Mm. För jag var noga med att jag kände att jag vill inte göra musik som inte har godkänts av någon akademiker eller vad man ska säga. Okay. Och det är, du vet, vi har jobbat på Astra och du vet, det ska vara kvalitetssäkring hela vägen. Så jag vill inte skriva någonting som sen går ut och jag förstör inte marknaden, men jag förstör den klassiska musikens sfär. Okay. Så jag var noga med det. Okay. Och när jag nu skriver något stycke, då visar jag upp det för John Lidström. Och när han tycker att den här är okej, då vågar jag ge ut det. Mm, mm. Ja, för du har ju tonsatt väldigt många saker genom åren. Och ja, så att, det har väl gått rätt bra? Ja,
Alltså, jag är nöjd. Du är nöjd, precis. Med den lilla tiden jag har så har jag hunnit, det har blivit liksom en stråkkvartett, en pianotrio. Ja. Alltså såna enkla grejer. Mm. Ja. Precis, och var körledare och, ja. Och så vidare. Ja, ja. Ja. Men du har även fått möjligheten att recensera musik, bland annat för Länstidningen. Ja, det också, det var... Är det så du kom i kontakt med dem, eller? Ja, det var 99 i december. Mm. Så ringde jag Länstidningen och frågade, varför har ni inte... Ni skriver sällan om assyrisk-syriansk musik. Och då sa de, vi har ingen som skriver. Så vi fixade ihop en artikel. Jag pratade med några musiker och Länstidningen kom och intervjuade dem. Efteråt frågade de mig, kan du recensera musik? Det kommer en sångare från Turkiet, en mycket stor sångare. Jag bara, absolut. Så jag recenserade konserten. Mm. Och efteråt frågade Länstidningen, kan du recensera annat också? Jag bara, ja, vi kan ju försöka. Så det blev gitarrkonsert med Göran Sölcher då. Och det här är alltså år 2000. Mm. Och sen blev det mer och mer. Och sen blev det, vad kan det bli, ungefär 20 konserter per år i 10 år. Okej, okay. Så det var konserter främst som du recenserade? Ja, alltså opera, jazz, klassisk musik och orientalisk. Men ingen rock? Ingen rock. Nej, jag kom undan. Ja, vad skönt. Ja, jag vet att det var någon rockartist faktiskt här under den perioden. Men jag slapp. Vad skönt. Men du har ju även pratat mycket musik på Soroyo TV, va? Ja, Soroyo TV, de ville ha en programledare om med något kulturellt liksom, inom kulturen. Så jag tackade, jag jobbade med dem i 2-3 år. Vi hade ett program på cirka 1,5 timme, 2 timmar långt. Och då hade jag alltid 2, 3, 4 gäster och pratade om ett visst ämne. Så idag pratar vi om tv-program, nästa vecka teater, veckan därefter film, musik, vad som helst, konstnärskap, målningar. Okej, okay, så det var inte bara musik? Då? Nej, det var allt möjligt liksom. Mm. Och det var bra, för jag hade ju recenserat musik, för med åren så blev det lite teater också för Länstidningen. Mm. Så man kom i kontakt med andra konstformer. Ja, just det. Ja. Jag tänkte att vi ska prata lite mer om Länstidningen och journalistik sen. Men jag tänker att vi tar en liten paus faktiskt. Absolut, absolut. Bra. Hallå. Du Elias, jag tänkte på det här med Astra. Vi kom ju fram till här att vi har ju jobbat där. Ja. Samtidigt. Precis. Väldigt nära varandra egentligen. Ja. Hur länge har du jobbat där? Jag började där 2001. Och okay. Jag var där i 10 år. Ja. Och jag såg ditt namn på ett av skåpen i omklädningsrummet. Just det. Och ditt namn är lite ovanligt. Ja. Så det har suttit kvar i huvudet faktiskt. Men jag minns inte dig så mycket. Men det är nog för att jag kom in till den fabriken 612. Och du kanske bara var där. Vi kanske var i samma fabrik i något år. Ja, men precis. Jag var ju där mellan 2002 och 2004. Ja. I tolvan då. I tolvan. Gärtuna. Ja, och jag kom nog in kanske 2003. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Men jag kommer ihåg att Peter, som vi pratade om tidigare, han sa att den där killen, han är en stor kompositör, sa han. Därför kommer jag ihåg den. Ah, okej, okej. Okay. Ja, som sagt, vi har pratat om klassisk musik. Mm. Och skriver man klassisk musik så tror folk att man är en stor kompositör. Men jag är en vanlig människa, det ska du veta. Ja, men vad skönt. Ja, bra. Men du var på labb där? Ja, precis. IPC Lab heter det. Det är en, om du minns så håller vi koll på
produktionen hela tiden. Så att man kollar produkten som tillverkas under produktionen, inte efteråt. Och på så sätt spar man mycket, just det, i både pengar och kvalitet. Mm. Ja, det var mycket kontroller, minns jag. Ja. Men det är bra det. Ja. Det är ju därifrån jag och du har lärt oss kvalitet. Ja, just kan det. Tack, Astra. Tack. Men sen slutade det där. Ja, mina barn tyckte, de tjatade på mig. De var, pappa, du måste hitta ett mera kreativt jobb. Vi ser att du inte mår bra. Du kan inte fortsätta här. Och de såg att under de åren så recenserade jag ju musik. Och de såg att jag älskade det. Så de tjatade helt enkelt att vi vill att du ska söka något jobb där du gör något kreativt. Och jag sa att man kan inte leva på musiken. Då sa de, gör något annat. Så när jag slutade från Astra, då ringde jag till länstidningen och sa till dem att jag står till förfogande om det är något jag kan göra. Och då sa de, ja, men vi vill att du ska börja direkt. Så dagen efter började jag på LT direkt. Okej. Okay. Och ja, det har gått bra. Jag hade inte varit skrivit tidigare som en vanlig reporter liksom. Och nu fick jag gå in och börja. Det var en häftig första dag också. Jag började 1 juli 2010. Och första dagen då sprang alla runt i redaktionen och det var mycket. Något hade hänt och jag började undra. Det var ju min första dag på en redaktion. Så jag frågade, har det hänt något? Är det här en normal dag? Och de bara, Elias, har du inte hört? Jag bara, nej. De bara, två bröder hade blivit skjutna natten till idag. Jag bara, aha, okej. Okay. I Ronna. Så det var min första dag. Oj. Ja. Men vad blev ditt första jobb då? Minns du det? Ja, jag träffade två killar som jobbade med graffiti. De hade fått en källare. Så de stod där och sprayade och jag fick träffa dem. Jag var väldigt, inte nervös, men spänd liksom. Att, hur ska det här gå? Vad ska jag fråga dem? Hur? Men tack och lov så var de mer nervösa än mig. Ja, det var det. Okej, okay. Vad skönt. Hur många barn har du? Jag har 3 barn. Mm. Ja. Vuxna? Ja, en dotter på... Hon är väl 29. Mm. Och en dotter dessutom. Ja, men ja, trevligt. Ja. Morfar. Du vet, om jag visste att barnbarn var så fina så skulle jag hämta dem först. Det har jag läst någonstans. Okay. Men det... Ja. Sen har jag en son på 26 någonting och en till på 21. Mm. Så det är vuxna barn. Mm. Tack och lov. Det är så. Ja, de har passerat tonåren så det är skönt. Men de guidade in dig på journalistspåret, ja, kan man säga. Ja, det kan man säga. Det är tack vare dem. Ja. Eller på grund av dem som jag är där jag är nu. Mm. På länstidning som reporter. Jag bläddrade igenom lite era kontaktuppgifter på länstidningen. Och du står som digital journalist. Vad är det? Det är mer att, det är att man jobbar på webben. Och när jag började på LT så var tanken eller önskan var att jag skulle jobba på kulturen. Och det blev mycket kultur. Jag jobbar fortfarande mer på kulturen. Men för ungefär 2,5 år sedan så behövdes det någon till webben. Så jag gick in och jobbade på webben. Där fram till för ett halvt år sedan. Och nu är jag tillbaka som reporter. Okej. Okay. Ja. Så det. Skulle det behövas i framtiden så rycker man in till webben också. Det är ungefär... det är inte samma sak. Det är två skilda saker. Som reporter går man ju ut och träffar folk och intervjuar och skriver. Och på webben är det mer att man lägger ut det andra reporter har gjort. Och uppdaterar webben, ser till att man kanske behöver ändra rubriker, anpassa
det som står i papperstidningen till webben så att folk blir mer intresserade och läser. Mm. Just det. Men ni har ju dragit igång nyheter på arabiska. Ja, ja. Det är också en grej. Redaktionschefen Anna Liljehag, hon hade idén för något år sedan och vi har pratat om det ofta. Om att man kanske skulle fånga upp de nyanlända, hjälpa dem in i samhället på något enkelt sätt. Men inte ge dem för mycket så att man inte tappar bort det där med att de måste integreras. Och vi tänkte, ja men vi kör 4-5 enkla nyheter eller 5 nyheter som man bara plockar fram det viktigaste ur nyheten och gör om den till arabiska och läser upp den. Mm. I ungefär 3-4 minuter. Det behövs inte mer. Det är som ett tv-program kan man säga, fast på webben. Precis, precis. Och det har vi gjort och nu är vi uppe i 5-6 veckor liksom. Och det känns bra faktiskt. Jag träffar folk, de som har sett det är nöjda. Arabiskan är ett, det finns många, många dialekter. Så det är väldigt svårt att veta vilken dialekt man ska läsa nyheterna på. Mm. Och jag har valt att läsa dem på någon blandning av skriftspråket, libanesiskan, syriskan. Och så har det blivit någon konstig dialekt. Men jag har frågat många och de verkar nöjda. Mm. Ja. Jag läste i Journalisten som är Journalistförbundets facktidning. De hade ju besökt er och pratat med dig om det här. Men ni hade fått mest positiva reaktioner. Men det var några kommentarer som hade varit lite märkliga. Minns du dem? Ja, jag har faktiskt inte gått in och läst kommentarer. För jag brukar inte att jag undviker det, men jag brukar inte hinna helt enkelt. Och, men jag vet att det kom kommentarer, ofta sådana här som ifrågasätter. Varför gör ni det här på arabiska? Varför inte finska? Varför inte tjeckiska? Varför inte på suryoyo-språket? Och jag minns att på 70-80-talet så hade Länstidningen ett par sidor på finska. Och det var ju ett sätt att få folk att lära sig om det nya, om sitt nya samhälle. Mm. Och hjälpa dem att integreras. Jag tycker inte att det stoppar integrationen. Och när man ser att det har gått bättre, ja visst, då räcker det. Då tar man bort de där två sidorna. Just nu är det dags för att göra det på arabiska. För vi har många nyanlända från Irak och Syrien. Mm. De pratar arabiska. Vi kommer inte att fortsätta med det här hela livet. Utan vi gör det så länge det behövs. Kanske en månad till, kanske ett år till. Eller, och då är det att man visar dem vägen till lokal journalistik. Jag har frågat många, i Mellanöstern så finns inte lokal journalistik så som det finns här. Folk läser tidningar som gäller för hela landet. Mm. Och här har vi ju en tidning i varje stad. Och ja visst, då jag har frågat många journalister från Mellanöstern och de säger att ja, vad är det för nyheter som liksom, vad är det här? Ni har inga nyheter i era tidningar. Det är ju bara det är liksom ingenting. Ja, men det räcker för oss. Det räcker med att vi får höra vad som händer i vår närhet. Det blir bra. Just det. Ja. Har du märkt av något, nu är inte du företrädare för Länstidningen på något sätt, men förutom att du jobbar där. Men med tanke på att Sveriges Television har ju flyttat in till stan förra året. Och även Sveriges Radio har ju anställt en reporter. Är det någonting ni märker av? Eller du märker av snarare? Ja, någon form av konkurrens kanske? När jag var på webben så kollade vi alltid. Jag vill inte sitta och skryta här. Men jo, gör det. Vi kände att vi var ändå före i de allra flesta nyheterna. Så det kändes ju. Det känns bra. Vi kan ju Södertälje. Vi har varit här i 156 år. Så
Jag brukar skoja och skryta och säga att vi är bäst i hela världen när det handlar om Södertälje Nyheter. SVT kommer, jag tror att det är bra med konkurrens. Och de får liksom verkligen kämpa om de vill bli bättre än oss. Mm. Men de kan bli lite sämre än oss, det är okej. Okay. Okay. Så jag får hålla tummarna att de inte kör igång någon podd då, om de täljer. Precis, men de kommer inte slå dig. Nej. Du är ju härifrån, du kan det här. Tack, tack. Du, Syrienkriget är ju inne på sitt sjätte år ju. Ja. Hur har det påverkat dig? Har du familj och så? Ja, min fru är från Syrien och hennes familj. Och jag har inte rest till Mellanöstern ända sedan jag kom hit. Men vi reste till Syrien, just Syrien, 2008 eller 2007. Och jag tyckte om landet liksom. Mm. Och sen, det är få libaneser, relativt få libaneser här i Södertälje. Så de flesta jag känner i Södertälje är ju från Syrien. Så det är klart att kriget påverkar mig på det sättet. När man sitter och pratar så pratar alla om kriget, om regimen, om de här fria syriska armén och liksom hela problemet. Och sen har vi de här IS-krigarna som utför rena terrorn. Liksom. Så det är klart att det påverkar mig på det sättet. Men jag försöker faktiskt hålla någon distans till hela frågan. Bara för att man har så mycket själv, om jag ska referera till det krig jag kom ifrån i Libanon för 40 år sedan. För det var ju också ett krig som hade hållit på i ungefär 2 år när vi kom hit. Och sen har det fortsatt från och till ända till nu. Så det är ju liksom... Just det. Ja, så på så sätt är Libanon mer mitt land än Syrien. Just det. Fast vi alla... Assyrier och syrianer här stammar från sydöstra Turkiet. Just det. Men det är en annan fråga. Precis. Du, hur ser framtiden ut? Har du några projekt på gång? Alltså, har du något scoop du ska släppa? Nej. Drömmen är som vanligt att man jobbar med musik. Det är, liksom, det är min och det är din dröm också. Det är, liksom, det är bara så. Mm, men vi får... nöja oss med det här. Och du vet hur det är med i mediebranschen. Folk får gå hela tiden. Mm. Det är för att branschen är bara så. Så vi får se hur länge jag är kvar och om jag ska göra något annat. Jag trivs, och jag har sagt det, jag trivs på LT. Så jag ska försöka vara kvar så länge det går. Och sen när det inte går, då får jag leta efter något annat helt enkelt. Men jag trivs, jag gillar att träffa människor, skriva. Du vet, jag var idag och träffade en man som fyller 60 år. Det är mycket, mycket, mycket roligt att bara prata och sen skriva ihop en artikel om någon persons liv. Och det är mycket kreativt. Det är då liksom man ser att det blir liksom någonting av ingenting. Det är en penna som gör allt. Just det. Så det är en jätterolig grej. Jag hoppas att jag kan fortsätta med det så länge det går. Sen får vi se. Så det är fokus nu och inte musik just nu då? Musiken finns faktiskt hela tiden. Det finns hela tiden. En stor grej jag håller på med nu. Jag har hållit på i 6 månader. Och väldigt, väldigt lite. Alltså kanske 5-10 minuter om dagen. Och vad ska man säga, analyserar de orientaliska skalorna. Jag har hämtat mycket, mycket material. Det ska förhoppningsvis bli någon bok av det hela om 1-2 år. Mm-hmm. Och då blir det en bok som är baserad på vetenskapliga arbeten. Inte hur som helst liksom. Och jag har märkt att det finns inga sådana böcker.
De första böckerna kom på 1200-talet. Och sen dess finns det inga böcker som är skrivna där ett land eller en stor institution har gått in och hjälpt till. Utan det mesta har gjorts privat. Okay. Och då är det ofta, de är inte fullständiga. Det jag vill göra, det kommer bli förhoppningsvis mycket, mycket komplett, liksom, något fullständigt om skalorna. Men vi får se hur det går. Spännande. Ja. Du, det var väldigt trevligt att ha det här. Mycket trevligt att vara här. Mycket trevligt. Vi som många andra poddar brukar fråga vem, om du har någon person som du tycker att jag ska intervjua. Någon i Södertälje, sådär, som du kommer på. Oj. Ja, det är en tung fråga. Eller? Jag är oförberedd. Annars skulle jag ha gett dig 10 namn. Ja, men, låt mig slippa, snälla. Ja, okej. Okay. Ja. Vi ska göra det. Vi kan ta det efter här. Ja, ja, absolut. Elias Sassi, tack så jättemycket. Mycket tack själv, Trösti. Mycket tack. Tack. Täljepodden är producerad av AT Produktion. Programledare Tröst Evans. Producent Anton Kylbäck.